Så situasjonsmetoden, det finnes två sätt att lösa en ekosystem. Ett ekosystem, grafisk eller algebraisk. Och inom algebraisk, så det finns två sätt eller två metoder som ni kan använda, substitutions och den som kommer nästa. Den heter, vad heter den? Additionsmetoden. Substitutionsmetoden, står här. Substituera betyder ersätta eller byta ut. Idén på engelska, den heter substitute. Det betyder vikarie. Så det är inte riktigt att byta ut. Det betyder att någon ska substituera eller någon som ska vikariera på någonting. Som ni kommer att se sen. Lös ut en variabel ur den ena ekvationen. Alltså, ni får välja vilken ekvation som helst. Det finns två ni kan välja. Så ni kan välja ekvation 1 eller 2. Ersätt variabeln i den andra ekvationen med detta uttryck och lös ekvationen. Lösningen till ekvationen sätts in i någon av de ursprungliga ekvationen som därefter löses. Och det är bara de tre steg som ni ska göra. Ja, ersätt har de använt där, men substituera skulle jag använda. Ska vi titta på den här nu då? Ska börja med den där pennan. Det finns en ekvationssystem där, som ni ser. Y är lika med 3x minus 2. Y är lika med 4 minus 2x. Man läser ut en variabel ur den ena ekvationen. Det spelar ingen roll om x eller y. Men den här, de har gjort det redan. Så skulle man ersätta den. Alltså, ekvation 1 skulle vara lika med ekvation 2. Det är den som vi tänker. Alltså, y är lika med y. Det är den som de tänker här. Så när ni ser att du har y där och har y där, kan man ersätta den. Till exempel y där har vi 3x minus 2 är lika med. Och vi har y där också som är 4 minus 2x. Som ni ser nu, det här är en ekvation. Vi har vänsterled och högerled. Den här är min så flyttar jag den. Plus 2x plus 2x. Då har jag 5x är minus plus 2 där också. Plus 2 där också. 3x minus 2, 4 minus 2x. Så har jag 5x. Den är 0. Den här är 0. Är lika med 6. Så har jag 6 är lika med 6 femtedelar. Dividera det med 5. Dividera det med 5. Alltså x är lika med 1,2 om ni vill tänka på det. Och sedan, när man är klart med x, då är det dags att lösa y. Så ni kan använda vilket som. Alltså y är lika med 3. Jag använder ettan då. För enkelhetens skull bara. Gånger 1,2 minus 2. Och det här är 3,6 minus 2. Och då har vi 1,6. Så skriver man så här. X är lika med 1,2. Y är lika med 1,6. Jag brukar säga till mina elever att det går bra också om ni sätter in den i grafräknare så att ni ser. Bara att testa hur det ser ut och se om ni har gjort rätt eller inte. Ska vi kolla på den? Vi ska bara förbereda. Nu ser ni min skärm. Jag använder Casio 5X9750. Jag måste berätta det egentligen. 3x. Alltså x är under alfa, den orangea alfa, minus 2.
Och sen har vi 4 minus 2x. Ser ni att de träffas någonstans där? Ni behöver inte se mycket, men för att bara och säga till er att där. 1,2 och 1,6. Vi ska bara titta om det här vi gjort. Okej, 1,2 och 1,6. Så kan man titta om man har gjort rätt eller inte. Men om ni kan, om ni får inte använda mina räknare så det är lite svårare. Men annars, vad ni kan göra om ni kan inte använda mina räknare är att sätta in värdena. Alltså om ni får 3 gånger 1,2, det har vi gjort redan, 1,6. Sätta in det på andra också. 2 multiplicerar med 1,2, det är 2,4. Så 4 minus 2,4, hoppas jag att det är 1,6, ja det är det. Så då har man gjort rätt. Ska vi titta vidare om det finns mer. Om ni tittar på första exemplen då. Här har de redan löst ut y åt er. Men så här ser det egentligen verkligheten ut. Så jag skulle vilja att vi ska göra det. Vi ska lösa vad det enklaste är att lösa ut. Det här ettan gör jag nu, löst ut en variabel. Vi ska titta på de variablerna som utan bara en som är konstant koefficient. Alltså vi har 3 där för y. Vi har 4 där, eller negativ 4 till och med, negativ 5. Och vi har 1 där. Om ni kan hitta det minsta, eller det enklaste, det är den som ni ska lösa ut. Så om jag säger här, 2 där, så jag lös ut y. Det är det enklaste just nu. Så har jag y minus 5 z är lika med 2. Så har jag plus 5 z där. Positiv 5 z. Så har jag den då. Y är lika med 2 plus 5 z. Den här och 2, det är exakt lika. Det är samma ekvation eller samma funktion. Den här som heter substitute, det här är vikarie. Som kommer att vikariera för y där i ettan. Om ni har använt 2, ni får inte använda det igen. Kom ihåg, när ni har gjort ettan har ni använt 2, ni får inte använda 2 igen. Ni måste välja ettan. För er som läser 2c så ni kommer att se sen 3 stycken. Så det får väl välja dem som ni har inte valt. Okej, vi fortsätter. Så ettan då. Sätt in i. Så jag gör det då. Ibland kallar de den här 3. Jag vill inte, därför att det är fortfarande 2 i annan. Det är k-form bara. Det här är allmän form och det här är k-form. Ska vi titta. Ettan, sätt in y. Så har vi 3y minus 4z. Är lika med 17. Och vet vi att y är 2 plus 5z, så vi har 3 multiplicerar med 2 plus 5z minus 4z är lika med 17. Och då måste vi multiplicera in 3 igen. Inuti, det här är 5z. Så har vi 6 plus 15z minus z där. Är lika med 17. Minus 4z är lika med 17. Så har jag minus 6 där. Minus 6. Så har jag 11. Z är lika med 11. Och sen dividerar man med 11. Dividerar man med 11. Och z är lika med 1. Och då, om man vet vad z är, den kan man sätta in här i den vikarie som ni har gjort. Jag brukar använda det. Naturligtvis ni kan använda 2 nu.
Därför ni har nyss använt ettan. Men ni kan använda tvåan nu. Men jag använder vikarie. Så de är exakt samma det i alla fall. Plus 5 multiplicerar med 1. Så i måste vara 7. Och sen skriver ni svaret där. I är lika med 7. Nej. 7. Och sen z är lika med 1. Så jag har följt bara alfabetisk ordning. Inget nödvändigt där. Att jag valde i först och sen z.